Nu ska jag visa hur man pinnar band och banden jag ska göra idag är strumpeband till vingåkersträkten. Och då behöver man en planka som är 2,5 meter lång och man behöver även 2 stycken pinnar placerade i vardera ände. Och då ska jag börja med uppsättningen och då behöver man 12 trådar rött och man behöver 6 trådar grönt och 10 trådar vitt. Och då börjar jag med den röda tråden. Jag knyter fast den i änden i en av pinnarna. Och så går jag 6 varv runt plankan. Och det här kallas för att man varpar. Så där. Då har vi gått 6 varv runt med den röda och jag tar nästa tråd, grönt, och knyter fast den tillsammans med den röda änden. Och så går jag 3 varv runt med den gröna. Sådär. Då tar vi den sista färgen, den vita. Vi gör samma sak där. Vi knyter fast den med den gröna änden. Så, och så går vi 5 varv med den vita. Så där. Och då knyter vi även fast den vita tillsammans med de andra trådarna här. Nu ska vi enligt ett färgschema dela varpen i 2 lager. Ett färgschema kan ju se olika ut beroende på vilket mönster man vill ha. Och till vingåkersträkten ska vi ha i varplager 1, 6 trådar rött, 3 trådar grönt och 5 trådar vitt. Och resterande i det andra laget. Nu har jag delat de här olika lagren och då får jag ett skäl. Då lägger jag in en strumpsticka eller en träpinne i det här skälet för att dela de här lagren åt. Och jag delar även den resterande varpen till den motsatta sidan. Och lägger en träpinne i det skälet. Om man vill så kan man fästa sånt här band mellan de här 2 pinnarna för att få lite mer stabilitet till de här andra trådarna. Så där, då är varje lager enligt färgschemat. Och första varvet börjar vi med att ta en tråd uppifrån och en tråd underifrån och växlar. En tråd uppifrån och en tråd underifrån. Vi gör så hela vägen. Det här kommer också att filmas uppifrån lite längre fram. Där. Och då tar vi en pinne och lägger i det nya skälet där och drar den hela vägen mot den motsatta sidan. Tar en pinne och lägger den i skälet och drar ner de andra pinnarna ordentligt. Då ska vi börja med varv nummer 2 och då börjar vi med 2 trådar upp och 1 tråd nerifrån och växlar. Och sen tar man 1 tråd uppifrån och 1 tråd underifrån och växlar. Och när du kommer till slutet så ska du ha 1 tråd kvar upp till och 2 trådar ner till och de växlar du. Och då kommer du till skälet här igen och separerar det och stoppar in en pinne och drar åt hårt. Så där, och så drar vi ner det här skälet hela vägen ner mot den motsatta sidan. Tar en pinne och lägger den i skälet och drar ner de andra pinnarna ordentligt. Som ni ser här så har jag pinnat en bra bit och är på väg mot slutet. Så jag fortsätter. Jag tar varannan tråd, en upp och en nerifrån och korsar trådarna.
Alltså en uppifrån och en underifrån och korsar trådarna. Så där. Och den sista tråden. Man drar åt och tar pinnen som är längst fram, drar ut den och lägger den där mellan trådarna och så drar man åt. Och så får man dra hela vägen tillbaka. Tar pinnen längst bort och sätter den först och drar åt. Och då är det viktigt att man drar ner de andra pinnarna och spänner åt. Så där. Och då tar vi varv två. Man växlar alltså mellan varv ett och varv två. Jag börjar med två trådar uppifrån och en tråd underifrån och korsar. Sedan tar jag varannan tråd. En uppifrån, en underifrån och så korsar jag. När du kommer till slutet så ska du ha en tråd uppe och två trådar under. Och så korsar du och då är det viktigt att man drar åt ordentligt. Du tar pinnen som är längst fram, stoppar det i det nya skälet där emellan, mellan trådarna. Och så drar man åt ordentligt. Och skälet som jag har här nu drar jag ner mot motsatta sidan. Drar ut pinnen som är längst bort. Lägger i det nya skälet och drar ner pinnarna och spänner åt dem hårt. Som ni ser här så har vi kommit till slutet och vi ska börja plocka bort pinnarna. Istället för att lägga den här pinnen i skälet så lägger jag den på sidan om här istället och drar åt pinnarna. Gör samma sak här. Ta bort pinnen, lägger den på bänken bredvid. Och dra åt pinnarna ordentligt. Sådär. Nu när jag har pinnat färdigt bandet så måste vi knyta på varsin sida. Du kan ta en tråd och vika den dubbel. Och du kan göra en dubbelknut. Så där. Och nu tar vi fram saxen och klipper den i mitten här. Så där. Och nu när vi har klippt den så tar vi bort de sista pinnarna. Vi tar också loss den andra ändan och knyter likadant på slutet av bandet. Annars går flätningen upp. Så här ser strumpebanden ut för Vingåkersdräkten när de är färdiga.